Hej! Den här veckans yogavideo är riktad speciellt till dig som tycker om att vara ute och springa och löpa. Det är så underbart vårväder här idag, så därför tänkte jag att jag skulle filma utomhus. Jag borde ju såklart ha löparskor på mig, men jag har inga. Så jag är barfota, som en yogi. Det är lite kallt. Men är det vår så är det vår. Du som är skånebo kanske löper året runt, så då kan du kanske använda den här yogasekvensen. Den här är tänkt som precis efter din löparunda, så innan du går in och duschar av dig. Jag heter Anna Järmensson, driver yogamala.se och är superglad att du är här och tittar på den här sekvensen. Jag kommer använda en vägg. Självklart behöver du inte ha en vägg. Det går lika bra med ett träd eller ett staket eller någonting annat som är i den här höjden och neråt. Så när du är redo så kör vi igång. Vi ska börja med att stå med överkroppen mot väggen. Placera händerna ungefär i armbågshöjd mot väggen. Hela handflatorna i, 10 fingrar sprätar ut. Och sen kliver vi bak tills vi kan sträcka ut ryggen. Fötterna är höftbrett isär. Så pressar du händerna in i väggen. Suger in magen, lyfter bröstkorgen upp mot himlen. Och så andas du här. Försök dra ner axlar och skulderblad med hjälp av musklerna som sitter nedanför axlar och skulderblad. Är du tjej så kan du tänka där BH-bandet sitter. Suger in magen här nu och pressa händerna in i väggen och känner att ryggen blir längre och längre. Glöm inte att jobba med benmusklerna också. Pressa fötterna neråt och dra låren emot dig. Och lugn andning. Så efter ett tag kommer du upp när du känner att det kändes bra. Sträcka ut här uppe. Nästa övning så står du med sidan mot väggen. Det benet som är närmst väggen sätter du snett framför. Och det benet som är längst ifrån väggen tar du lite snett bakom och in mot väggen. Du kan få justera fötterna sen efter en stund när du känner att där tar sträckningen. Sätter du underarmen mot väggen. Och så låter du den andra armen komma över. Och så fäller du höften ifrån väggen. Jag känner att jag måste stå lite längre ifrån väggen. Suger in magen. Och så sträcker det här. Försök dra ner den axeln så den åker upp till örat. Försök suga in magen och jobba bröstkorgen bakåt. Och så pressar du den underarmen in i väggen så du kan komma ifrån väggen lite grann. Och så försöker du slappna av i ansiktet, men man kan alltid sätta ett leende i ansiktet. Fint. Andas in, kommer upp. Och vi andas ut och kommer ur. Och så gör vi likadant på andra sidan. Så det benet som är närmst väggen tar du snett framför dig. Och det benet som är längst ifrån väggen tar du snett bakom och in mot väggen. Underarmen mot väggen. Och så låter du den andra armen komma över. Pressa underarmen in i väggen och skjut höften ifrån dig. Sug in magen. Där ja. Och bröstkorgen ifrån dig. Dra låren emot dig. Och suger. Sug in magen. Djupa andetag. Tycker du att det stramar väldigt mycket någonstans så försök andas bara långsammare och djupare andetag. Gärna in och ut genom näsan. Andas in, kommer upp. Andas ut. Vi fortsätter att jobba med väggen. Sätter rumpan mot väggen. Kan vara skönt att ha böjda ben. Fötterna är ungefär höftbrett isär. Suger in magen. Och så fäller du framåt. Slappna av i nacken. Och tycker du det blir för intensivt så går du längre ifrån med fötterna från väggen. Och känner du att det känns ingenting så går du närmare med fötterna mot väggen. Och kanske kan börja sträcka ut benen. Så du hittar den punkten som är bäst för dig. Har du rumpan emot, böj och böj på benen så pressa rumpan in i väggen. Så ta hjälp av väggen här. Slappna av i nacken. Vila blicken på nästippen eller mot benen. Lugn andning. Och när jag inte vet vad jag ska göra av mina händer så brukar jag hålla dem så här om armbågarna. Så jag kan slappna av och bara hänga här. Och så igen, andas långa, långsamma andetag.
Kroppen kommer öppna upp sig när du börjar släppna av. Spänner du dig så spänner sig kroppen och jobbar snarare emot dig än med dig. Och när du känner dig redo så kommer du sakta upp. Försiktigt. Inte för fort så du blir yr. Fortsätt att jobba med väggen. Sätter oss lite mer emot. Tar höger fot eller ankel och sätter ovanför vänster knä. Böjer ner här, suger in magen och fäller framåt. Och här igen kan du själv avgöra, pressa rumpan in och så kan du själv avgöra hur intensivt det ska bli. Ju mer du går fram eller du håller lite längre bak. Oavsett hur du gör så flexa foten och böj knä, eller jobba knät ner mot marken. Suger in magen och försöker slappna av i axlar och skulderblad. Så andas vi in, kommer upp. Andas ut, sätter ner. Och så byter vi sida. Flexa vänster fot igen, jobba vänster knä ner mot marken. Koppla på magen och så bestämmer du själv hur djupt du vill gå. Om du gör de här övningarna regelbundet så ska du se att det händer någonting. Men det kommer inte hända på första tillfället eller andra eller tredje. Men som sagt, med regelbundenhet, kanske lite oftare än en gång i veckan, eller ja, oftare än en gång i veckan, så ska du se att om ett år så kommer det vara en stor skillnad. Bra, andas in, vi kommer upp. Andas ut. Nu vill jag att du korsar benen igen, så du tar ett ben och sätter det framför så gott det går, lilltå mot lilltå. Suger in magen och så andas du ut, fäller framåt, håller de armbågarna och slappna av här. Andas ut, andas in, sträcker ut ryggen. Andas ut, händerna i midjan. Och vi andas in och kommer hela vägen upp. Har vi gjort ena sidan får vi göra andra sidan. Igen, sug in magen. Andas ut, vi fäller framåt. Håll gärna om dina armbågar. Sug ihop låren. Slappna av. Och försök använda andetaget till att kunna slappna av. Där du känner att det stramar och drar. Så försök inte att spänna dig, utan tvärtom. Försök slappna av. Det är inte det lättaste, men man kan försöka. Bra. Släpper händerna, andas in, sträcker ut ryggen, tittar upp lite grann. Andas ut, händerna i midjan. Och vi andas in och kommer upp. Nu kanske du har suttit och tänkt, eller gjort övningarna med mig. Vad gör den här röda handduken? Jo, jag får lätt ont i knäna om jag sätter knä mot något hårt. Så jag använder en liten handduk här. För nästa övning, igen, vi använder väggen. Så ska vi gå ner här. Så gott vi kan ska vi se om man kan sätta knät på handduken. Och sen se om du kan vinkla bak. Så knät ska vara in till väggen. Så hela underbenet är mot väggen. Kommer fram med foten, den andra foten lite grann. Och för några av oss kommer det kännas det här räcker gott och väl. Ja, bra, då stannar vi här. För några kanske bara, nej jag känner ingenting. Då kan du komma upp och känna, här räcker. Eller om du vill så jobbar du, whoopsie daisy, överkroppen närmare väggen. Oj. Sug in magen här. Det är bra, andas ut, slappnar av, kommer försiktigt ur. Så ska vi göra likadant på andra sidan. Sätter ner knät och så försöker vi komma bak med foten här. Knät så nära väggen som du kan. Och igen, stanna där du är. Om det är här, det är okej. Eller kom upp. Oj. Eller börja jobba ryggen mot väggen. Jag kan känna här att jag är jätteojämn. Jag känner som att jag är mer flexibel på höger sida än vänster sida. Och det är det som är så bra med yoga, att det jämnar ut sidorna. Så att vi blir så jämna. Så vi inte blir snedbelastade. Oj då. Och så kommer vi försiktigt ur. Vi ska göra några övningar till, på marken. Så jag vill gärna använda handduken till det. Sätter ner höger knä. Och låter vänster fot komma fram här. Kommer upp. Försöker jobba höger höft bak och vänster höft fram.
Så kan du ha händerna på låret här. Eller om du vill sätta fingertopparna precis ovanför och dra musklerna lite uppåt. Sug in magen. Andas ut, kommer ner. Sätt i fötterna här. Låt tårna peka lite snett ut, 45 grader ut. Vi böjer på knäna. Här är det viktigt att du inte faller in på fötterna och knäna ramlar in, utan jämnt fördela tyngden under fötterna. Lyft hålfoten lite grann. Suger in magen och så försöker du få knäna att peka över andra, tredje tån så de inte trillar in. Så du måste jobba med musklerna här, jobba dem utåt. Sug in magen. Och så tänk, snart är det över. Snart får jag gå in och ta min välförtjänta dusch. Bra. Andas in, sträcker här. Och så får vi göra andra sidan. Vänster knä ner. Så jobbar du höger höft bak, vänster höft fram. Händerna här, sug in magen. Om du vill, sätter händerna precis ovanför och dra musklerna lite uppåt. Dra in magen, jobba höger höft bak, vänster höft fram. Det blir lite mer intensiv sträckning, stretch. Och så försöker vi andas hela tiden. Jag känner att det är verkligen det strama här. Bra, andas ut. Vi kommer upp igen, vi ska göra samma sak en gång till. Tårna lite snett ut. Böj på knäna, se om du kan knät ovanför ankeln. Kom ihåg att inte falla in nu på fötter och knän här, utan fördela vikten. Och så, om det känns okej, drar du ner axel och skuldrar och så låter du motsatt axel gå till motsatt knä. Andas in, kommer upp. Andas ut, motsatt knä. Andas in. Andas ut. Andas in, kommer upp. Andas ut. Fällen ramlar inte in på dina fötter nu, utan fördela vikten. Under fötterna, jobba knäna utåt. Bra, kommer upp. Sträcker på oss. Låt fötterna stå ungefär en benlängd mellan fötterna här. Fötterna parallella. Så att kolla på dina fötter så de är parallella. Andas in. Och så andas ut, fläta ihop fingrarna bakom ryggen. Sug in magen, andas in här. Andas ut och vi fäller framåt. Slappna av i nacken. Försök dra fötterna mot dig. Så att du jobbar med benmusklerna här. Och så jobbar du händerna så långt ifrån ryggen som möjligt. Och mot marken. Lugna andetag. Bra, andas in, kommer upp. Andas ut. Kommer fram. Tack så mycket för att du tittade på den här videon och gjorde den här yogasekvensen tillsammans med mig. Jag hoppas det känns skönt efter din löptur. Och så kan du känna lite så här, woohoo! Nu har jag både sprungit och gjort lite yoga. Så nu är jag verkligen välförtjänt den där sköna duschen. Så tusen tack för att du tittar på min video här. Jag hoppas du vill titta på mina andra videos som jag har. Hör gärna av dig om du har frågor, tankar, önskemål om någonting. Och ses vi inte här så ses vi kanske på Facebook eller Instagram eller på min hemsida. Tack så mycket för att du tittade som sagt. Hej då!